Det här är Gudrun Kokmanen. Jag sitter i Harrå som är mitt föräldrahem. Här är det väldigt fint solsken just nu. Min kusin åker iväg med skidor nu. Jag skulle egentligen ha följt med, men jag får göra det sen. Jag fick ett uppdrag av Svein där uppdraget var att berätta lite grann om det arbete jag har varit med om Laponia och vilka erfarenheter vi har haft att få till en förvaltning, en samförvaltning i världsarvet Laponia. Jag har byggt den här föredraget på tre delar. Vi ser hur långt vi hinner. Men vi börjar med första delen och då tänkte jag berätta lite grann om Laponia och Laponia Tjotjotus idag. Det finns en diktskrivare här ifrån svensk sida av Sápmi som hette Paulus Utsi. Han skrev en dikt som lät så här: från en höjd på ett högt fjäll, en syn svår att berätta om. Och egentligen är det det som det här Laponia-arbetet, Laponia-processen, den är väldigt svår att berätta om. Därför att en del saker har skett på en medveten nivå, andra saker har skett på en icke-medveten nivå. Men jag ska försöka så gott jag kan under en korta tid, för det här är en process som har pågått i över 20 år, och berätta den för er på 40 minuter blir kanske lite svårt, men vi provar. Jag är då Gudrun Kåpmanen, är från den här byn Harrå som är mitt föräldrahem. Jag är pedagog i botten, förskollärare, men har läst vidare inom fältet pedagogik och inom samisk ledarskap och urfolksledarskap. Har varit med och utvecklat den samiska förskolan här på svensk sida. Startade upp det första samiska daghemmet för länge, länge sedan. Har också jobbat som chef och rektor nästan i hela mitt liv på samisk utbildning. Har också varit i den kommunala världen, och senast i fjol så har jag jobbat på Sámi-Allaskola som lärare på utbildningen. Är tillbaka som pedagog i mitt privata arbete. Jag kommer från en renskötarfamilj. Jag har tre barn där de två äldsta sönerna har valt att vara kvar i renskötseln. Har en sambo och den yngsta sonen är 15 år, blir 16 snart. Jag har varit med i det här arbetet sedan 97-98 med Laponia. Har representerat min sameby. Har också sedan representerat Mia-Etnam, som jag kommer berätta vilka det var. Och har också representerat styrelsen. Jag har under de senaste åren varit ordförande, eller är ordförande i Laponia Tjotjotus i förvaltningen. Och har en och en halv vecka kvar att vara ordförande. Jag slutar nämligen, har valt att sluta nu i mitten på mars efter nästan 20 år i det här uppdraget. Jag har också jobbat samepolitiskt sedan jag var väldigt ung i ungdomsorganisationen. Var med i Sametinget ett tag och är också vice ordförande i Sami Riikka Särvi, Samernas riksförbund. Idag ska jag väldigt kort prata om att nå Laponia-förvaltningen. Och det här gör jag utifrån mitt perspektiv. För precis så som många människor som har varit med i det här arbetet, så många perspektiv finns det. Vi har alla våra olika berättelser och vi respekterar varandras berättelser. Också brukar fara ut och berätta om hur det gick till och vad som hände. Att förvalta Laponia världsarv, så stod vi inför ett vägval. Ska vi göra det på ett nytt sätt? Eller ska vi göra det så som man har gjort på svensk sida förut, men vi byter hatt? Och vad jag menar med det kommer jag tillbaks till.
Idag är då Laponia Tjotjodos förvaltare av världsarvet Laponia. Vi har ett huvudkontor i Jokkmokk, där vi har en AIV, en chef och en stab av människor. Vi har också ett naturrum knutet till Laponia-förvaltningen som finns i Stormoreki efter vägen västerut mot norska gränsen från Gällivare Porjus. Tjotjodit kommer från lulesamiskan, för det här är också ett lulesamiskt område och ett område som där lulesamiska och nordsamiska möts. Och tjotjodit är att ta hand om, att förvalta, och vår förvaltning heter Laponia Tjotjodos. Formellt så tog vi över förvaltningen 1 januari 2013. Vi började med förvaltningen 2011, men den första tiden var att bygga upp, få till ett kansli, anställa personal, få postlåda, telefon, allt vad det innebar. Och det vi nu har arbetat med och arbetar med är att ta fram ett nytt sätt att ta hand om världsarvet. Att vi ska ha också sagt att vi kommer göra det tillsammans med de människor som lever i och kring området. Det jag kan tydliggöra är att vi i dagsläget inte har några myndighetsuppgifter i det här, och vi har heller inte velat ha det. Hur det ser ut i framtiden, det vet vi inte ännu. Vi har inte bestämt det, men så är läget idag. Världsarvet, den är en helhet som består av olika saker. Utifrån UNESCOs kriterier så är naturen, den samiska kulturen och renskötseln och det historiska arvet de fundament, de ben som världsarvet står på. Vi har en förening, för Laponia Tjotjodos är en förening där samebyarna i Laponia, 9 stycken, Bastekjärro, Sirkis, Torpo, Nuonakjärro, Jåhkågasska, Gällivare skogsamby, Luoktamaava, Slakkaja, Utja är med i. 2 kommuner, Gällivare och Jokkmokk. Statens representanter är Länsstyrelsen i Norrbottens län och Naturvårdsverket. Det som är unikt för oss är att de samiska representanterna finns i majoritet. Och alla beslut fattas i konsensus, vilket innebär att vi måste vara överens om varenda beslut som ska fattas. Laponia Tjotjodos är en lärande förvaltning. Vi har enats om att vi inte kan, alla kan inte allting, men sätter vi ihop hela förvaltningen och de som är där så kan vi lite var. Och det innebär att man behöver inte kunna allt, men man måste gå in med tanken att man ska lära sig. Förvaltningen bygger på lokalt deltagande, kommunerna och samebyarna. Sen har vi också velat från det lokala perspektivet ha med de statliga representanterna. Och det vi trycker på att det här är ett gemensamt ansvarstagande. Ingen har något mer ansvar eller ansvarstagande än någonting annat. Vi sa tidigt, vi ska ha en modern förvaltning där ett helhetsperspektiv ska finnas. Vi ska också ha ett hållbarhetsperspektiv. Vi skriver väldigt tydligt i våra plan att vi lånar det här området. Vi förvaltar det så att nästa generation ska kunna göra förvaltare vidare. Men det som också är väldigt viktigt är att vi får inte lägga död hand, för vi har människor som lever och verkar i det här området. Så vi måste också ha ett utvecklingsperspektiv i det här. Och det här är inte alldeles enkelt. 2011 så gjorde regeringen, Miljödepartementet, en förordning, så vi är direkt under en förordning. Man har förnyat den här förordningen nu 1 januari 2017 som säger ungefär samma sak, och jag kommer tillbaks till det.
Vi har varit i försök, en försöksperiod sedan augusti 2011. Vi har i fjol genomgått en utvärdering där vi har haft en extern utvärderare som tittar på vad vi har åstadkommit och vad vi har gjort. Utifrån den utvärderingen så håller nu regeringen på att läsa igenom den och ska remissa den ut till olika organ ute i landet. Och man läser också utvärderingen. Och tanken var att försöksperioden skulle ta slut 2016, men då har regeringen valt att utöka det med 2 år till för att hinna läsa igenom och se vad säger det. Vår långsiktiga ambition är att Laponia Tjuttjo ska bli fast, att vi ska fortsätta förvalta det här området. Finns heller inga signaler från statsmakten, från centralt håll, regeringshåll, att det ska vara annorlunda. I Laponia, som jag sa, så är det tre ben som vi står på. Naturens värde, rennäring, samisk kultur och språk av tidigare brukare. Vi har vissa arbetsformer som kommer från Sami Arpivirolas Mahtus, från samisk traditionell kunskap, som vi använder oss av och som är väldigt centrala. Och det är till exempel Servelatnya, som betyder ungefär fällesrom, fällesarena. För övrigt är det Mikael Niljasaara på Sami alla skolor som har myntat, som har tagit fram det begreppet. Konsensus, raditipi, som man då kan översätta till exempel med rådslag, är drag i de här arbetsformerna. Men den som är intresserad kan se vidare, gå in på vår hemsida laponia.nu, läsa mer om dem, men också titta på hur vi arbetar. De här är väldigt centrala. Frågan är nu, vad gör vi och hur gör vi det? Och då har vi en köttjutusplana, alltså en förvaltningsplan, som är skriven av alla parter och undertecknad av alla parter. Och den tror jag finns på laponia.nu i PDF-format, eller ska finnas. Om inte så får ni kontakta mig, så vi ordnar det, för den finns digitalt också om ni inte redan har sett den. När vi gick in i det här så var det väldigt viktigt, ska vi göra det på ett nytt sätt eller som förut, men med en ny hatt? Det vi sa från samebyarnas, statens och kommunernas sida, att det är ingen lönt att vi gör som förut, utan och byter bara hatt, att det ska bli en samisk majoritet, men gör det på samma sätt som länsstyrelserna förvaltar nationalparker och naturreservat, utan vi ville göra det på ett nytt sätt. Och det här var inte helt enkelt, och det nya sättet finns det inget facit på. Ingen vet egentligen vad det är, men vi har visioner och tankar på vad det kan vara. Vi använder oss mycket av forskning, samisk urfolksforskning internationellt, men också vad som händer i olika delar av världen. Och också att staten Sverige har bestämt att man vill se förvaltning av område, förvaltning av natur utifrån ett nytt perspektiv med lokal medverkan. Här är en bild från mitt sommarland, Sitasjauri, och sonens hund. Där var den första delen, vad är Laponia? Så nu kommer jag byta till nästa del som handlar om samebyarnas perspektiv i det här.